Hej, välkomna till blivande Marielundsskolan och Språkskolans gemensam skola. Där bak syns ju Vita skolan, där våra årskurs 4-6 kommer att vara. Och här bredvid har vi ju Röda skolan, där förskoleklassen till årskurs 3 ska vara. Jo, alltså Marielundsskolans förskoleklass kommer vi att ha gemensamt för Marielund och Språkskolan. Däremot alla andra årskurser, precis som de är idag. Språkskolan för sig, Marielundsskolan för sig. Häng på, vi går och tittar in i våra nu renoverade lokaler. Jaha, då har vi kommit till våra ny renoverade fräscha lokaler. Här har vi lagt ny sorts golv, platongolv, och nymålade väggar, ny sorts belysning. Och så småningom kommer vi även få nya möbler i samtliga klassrum. Vår ambition är såklart att allting ska vara klart när skolan börjar den 24 augusti. Välkomna alla gamla och nya elever till hösten.